Amor, var har vi hamnat någonstans? På Kolmården! Kolmården? Ja! Ja, vi ska till Kolmården, vilket det blir lite av avslutet på den här roadtrip-resan. Ja. Min lilla surprise till dig och Alexander då. Ja, det är det som var surprisen från mig till Alexander och Charlotte. Vi ska alltså in på Kolmårdens djurpark, vilket blir alltså avslutet på den här 7 dagars roadtrip-resan då. Och Kolmården, vem helst kan inte det? Man blir verkligen barn på nytt, får gå in, se massa djur och såklart, jag ska ju ta med er i Wildfire-attraktionen sen så ni får se perspektivet hur rolig den bergdavbanan är. Alexander, vi är på väg upp till äventyren nu. Och det är första gången du är här på Kolmården. Snart ska du få vara med om ditt livs äventyr. Du kommer få träffa massor med djur och vi ska ju såklart gå till Bamses värld. Där finns det massor med grejer anpassade efter dig. Vilken dag vi prickade. Solen verkligen skiner. Det är riktigt varmt ute, runt 23 grader. Man svettas redan nu och vi har inte ens kommit in i en fjärdedel av parken. Men nu ska vi gå bort till, kan man säga, Lilla Sota så Alexander får träffa lite får och getter. Och var har vi hamnat nu? Jo, nu är det Klapphagen där Alexander ska få komma lite närkontakt med getter och får och det som finns här inne. Och se hur han reagerar och hur fåren och getterna reagerar på honom. Ja, vi får se. Titta på. Titta på honom. Man kliar inte. Åh, vilken ryggmassage. Ja, titta. Ja, oj! Hej! Alltså, gud vilken... Alltså, häftigt. Vad snäll den var. Ja, den här var jättesnäll. Jag gillar färgerna på den. Alltså, det är allt från så här, det är vitt, det är beige, det är svart, det är brunt. Ja. Vilken färgkombination det är på den här. Som en sköldpaddsget. En flock med åsnor. Men de är otroligt fina. Kolla vilken fin päls de har. Alltså de verkligen springer efter den där golfbilen för att de vet ju att det är mat på gång. Och då liksom springer de efter som ett led. Nu är det såna här visning för sydamerikanska djur. Och vi har lite tapirer där. Och sen har vi lite kapybarer som håller på att bada just nu. Här högst uppe på tapiren snacke så kan ni se här att de har en ganska så tjock fäckan högst upp på nacken. Och det gör ju att om jagaren kommer i fattom så får de bara tag i den här fäckkammen och inte några viktigare delar i papirens nacke. Och så kan de komma undan på det här sättet. Oj, oj, oj. Oj, här kom de som en hel flock. Men de är så söta de här kapybarerna. Nu känner jag mig som hemma. Titta. Ja. Tapirer och det är kapybaror och vad var det där? Vad var det för struts? Jag vet inte vad det var för struts. Det var nog ingen struts i alla fall, det är någonting annat. Fast det liknar mycket en struts. Vad håller du i för någonting då? Ett så här, vad heter Nanduägg, va? Nanduägg? Ja. Titta vad fint. Ja. Helt fantastiskt. Ja, otroligt. Ja, väldigt fascinerande djur det där. Och bara det där ägget, det var ju tungt också. Ja, det var jättetungt, kändes som porslin. Men som de sa, det har inte lika mycket hållbarhet. Alltså det är inte lika hårt som ett studsägg. Att om du skulle tappa det i backen, då går det alltså sönder. Ja, precis. Men bara liksom att känna på det kändes lite grann som keramik och sånt. Slät keramik. Ja, precis. Ja. Tjock keramik. Typ. Ja, verkligen. Tungt var det. Ja. Men nu är det dags för nästa område som är vadå? Tigrarna! Tigrarna! Som ni ser, nu ska vi in till Tiger World. Nu ska vi in i självaste tigerdelen här. Och nu håller vi tummarna för att det finns lite tigrar framme. Ja. Där har vi en tiger som man får spatsera runt. Vilket kattdjur, så himla vackert kattdjur det där är. Vänta, är den på väg hitåt? Oj, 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 oj. Den kommer hit på glaset. Den är så stor också, det här är alltså största kattdjuret på land. Alexander, snart ska vi åka lite safaritur i linbanan. Då får du se massor med sådana här afrikanska savannendjur. Det är dags för safaritur, vilket också är lite av ett måste när man är på Kolmården. Inte bara att åka wildfire, utan du måste verkligen åka safaribanan. Älskling, skulle inte vi åka safarituren? Jo. Nej. Du ska alltså träffa någon av de där guldringarna för att kunna få första pris, va? Oj, den flög inte ner. Jag trodde att jag inte skulle slå. Alexander verkar inte tycka om smäller. Oj!
guldring, snyggt. Men det ska vara väl. Ja, var det läskigt? Ja, när det smäller och ringer och allting. Var det läskigt? Ja, en grön i alla fall. Var det tre? Nu är det ju klart. Eller hur? Då har du en guld, en grön och så sista nu då. Oh, nej, det var nästan en guld där. Vi tar en mus. Ja. Ska du ta en mus? Tog du en mus? Det var läskigt. Ska vi titta vad fint? Titta, det var en liten mus. En mus, som mamma vann till dig. Alexander, vi fick giraffen. Vi ska åka giraffen. Amor, vilket brukar vara ditt favoritdjur här på safarituren? Oj, vi har bara åkt en gång. Ja. Jag kommer inte ihåg vad det finns. Men vi har lite olika. Vi har ju liksom björnar, det är sen savannen djur, allt från giraffer, det är gnuver och sen kommer lite älgar och lejon kommer ju. Giraffer är roligt. Ja, giraffer är häftiga. Men du då, Alexander, är du spänd? Kanske är det något djur som du kan se nedanför här som du kanske tycker ser häftigt ut som du är extra så här bara. Oj, vilka horn de där har. Det är de där hornen som man klever med där. Och en jättestor tärning. Ska ni spela Yatzy eller? Och där nere har vi en struts. Jag ska komma en här runt bakom pelarna. Oj, nu vi svänger. Woohoo! Får jag med strutsen? Ja, den är där nere. Jag får inte med. Eller jag kanske får med den bakom här. Där har vi strutsarna. Där nere. En zebra. Ja, Alexander, kolla. En zebra. En sån här svartvit häst. Åh, här nere har vi girafferna. Vilka fina djur. Har du sett vad långa halsar de har? Och de har lika många nackhotor som en människa. Men det var ju typ ungar precis här nedanför. Titta där nere. Alltså, sata på söta. Och här nere har vi gnuer. Ni vet, såna som är med i Lejonkungen. Kolla på de här hornen. De där var otroligt maffiga. I bokstavligt talat. För att det faktiskt finns hopp om att rädda världens djur. Det kan bli spännande djurmöten. Med ett flertal olika djur i parken. I mindre grupp. Och i sällskap med djurmålare. Möjligheten att komma sig. Där ligger en hane i sin mun. Ligger och softar i gräset. Titta utsikten. Titta utsikten. Kolla vad häftigt. Bara här i bakgrunden. Har du sett det, Alexander? Och så där borta har vi Wildfire och där är flera sådana här kondoler. Hör du? Nu är det så här Lejonkungen igen. För nu är safarituren på väg att ta slut. Ja, vilken åktur det här har varit. Eller hur, Gubben? Din första safaritur. Ja. Men du är lite trött. Ja, man ska få hoppa ner i vagnen och vila lite sen. Ja, jag förstår. Men du ska snart få vila i vagnen. Titta där uppe. Det är första gången man ser en sån här snöleopard. Vilket vackert kattdjur. Alltså, ser ni den där puffiga svansen? Den är vit och sen har den sina fläckar. Och här framme har vi röda pandan. Och den verkar vara framme nu, så vi går och kollar. Där uppe, mitt i bild, uppe i trädet. Där sitter en röd panda. De här pandorna är så coola, det är så fint mönster på dem och lite typ tvättbjörn ser ut i ansiktet. Nu är vi framme på savannen och kolla här framme. Titta, kamelen är inte så långt ifrån det här räcket. Titta vad stor den är. Sätt den där. Kolla vilken jättekamel. Vad letar den efter? Kolla, den ska äta gräs. Det är som att den har gjort som en gräsklippare. Alltså, man ser ju längs kanten här hur mycket den har roffat åt sig gräs tills det blir högt gräs. Ja, superhäftiga djur de här kamelerna. Och här borta har vi lite jak dessutom. Och nu verkar det vara någon sån här elefantvisning. När de har sån här information, att de kan berätta lite grann vad elefanter, hur de lever, vad de äter och sånt där. Så vi ska gå och kolla det. Den tredje saken vi gör med våra elefanter är att träna dem. Och träningen där sker framförallt inomhus och då håller vi oss på andra sidan av ett staket mot elefanterna. För vi tränar i någonting som vi kallar för protected contact. Detta innebär att vi aldrig går in till våra elefanter. Och detta innebär att när elefanterna gör ett beteende som vi säger åt den att göra, något som vi vill att den ska göra, då får den belöning. Varför är tanden så stor? Oj. Det är för att den ska kunna äta så mycket. Vilken känsla på det där, är alltså en elefanttand. Hur kändes det där då? Ja, det kändes lite äckligt. Nu, god vänner, är det dags. Det är dags att åka Wildfire. Det här är faktiskt en av mina absoluta favoritbergdalbanor som jag åkt i hela mitt liv. Alltså, det finns ju bra bergdalbanor på Liseberg. Vi har ju Valkyria, vi har Helix. Men det här är verkligen något unikt. Och nu ska ni få följa med i GoPro när jag åker. Nu kör vi. Nu är det dags för att åka Wildfire. Hela tåget verkar vara taggade. Och utsikten som ni ser. Alltså vilken vy. Ja, jag vet inte om det här var en så bra idé. Vi kör ändå.
Oh my god, jag gråter, men det är av glädje. Oj, oj, oj. Alltså vilken åktur, alltså jag verkligen grät, det blåste så in i bängen, det snurrade runt, det var upp och ner allting. Men vilken attraktion det här är. Och sen ska du få åka lite Skalmans bilar. Alexander! Vi åker bil! Skalmans veteranbilar! Så kul va? Få skåda den fina naturen. Kolla, där kommer draken. Så käkar en massa köttbullar som farmor steker. Ska vi åka lite honungsburkar? Ja, det är jätteroligt ju. Det har inte blivit för snurrig. Vi behöver inte snurra. Lite snurr. Ja, men så inte han får panik, tänker jag. Mer? Ja, vänta, jag tar i lite innan det är slut. Han är slut för det. Åh, oh, vad roligt! Alexander, ser nu vad du ska få. Titta vad mamma kommer att köpa till dig. Vad är det du fixar för något då? Ja, det var inte jättestort utbud, det finns väldigt små på morgonen. Nej. Men vi får göra det vans nästa år när han är lite äldre. Men han ska få en ballong. Ja, en bamseballong. När vi är bamse i Sverige, då måste Alexander såklart ha en bamseballong. Ja, vi får knyta fast den i vagnen. Ja, vi får göra så den inte får iväg. Precis. Alex, titta vad mamma har fixat för dig! Titta! En ballong, en sån här kalas. Ja, det är en kalasballong. Till dig, Alexander. Oj, nu flyger den iväg. Oj. Det är ingen fara, den sitter på den där ringen. Sådär. Titta, gubben. Så Alexander en ballong. Nu tänkte vi röra oss mot utgången då, för att ovanför, det är så grått på himlen. Det kommer att vräka ner en dödsskur när som helst. Och vi vill helst inte bli genomblöta, så det är därför vi börjar avrunda här inne i parken. Ja, vi valde verkligen rätt tid att gå ifrån parken, för här i bakgrunden, det är verkligen öser ner. Och ser ni här uppe på taket, det vräker ner. Så vi fixade lite ponchos på oss och vi har regnskydd till Alexander så han ska klara sig. Eller alltså att vi alla ska klara oss till bilen. Och så vi får väl gå ut då.